Ej, så fanns i Romomo och snacka näpp med gluttarna. I ryggen har hon rheumatist, men så förgaven stöttarna. Nu trullar hon med näven och röstar lätt på huden. Nu så skrämmer hon och gluttarna och tar ifrån dem med orden. På loftet ser hon måla en man med skägg till knäna. Hon ser att hon har sin framtid när ingen har varit mäna. Och jag har glöttarna på loftet och är de inte snälla, så tar han dem och sätter dem inne i sin glöttafälla. Men nu grinar alla glöttarna och slår sig själv på knäna och frågar dem om hon vill att de ska tro på den ärna. När glöttar nu får tiden, vi bara grinar.